Nej, inga problem. We got one guy circled. I got serious interest in that. Välkommen till Göteborg. Lugn! Var är det? Jävla tv den är precis. På tv också. Det här är min stad då. Okej, wow, du tog över det här. Ja, jag tog över det direkt. Programledarskapet. Ja, vi är ju här av en anledning. Ja. Vi vill veta mer om dig. Jag är väldigt... Ja. Och gillar att leva livet, helt enkelt. En god gubbe, en god gubbe. Låter det som. En god gubbe, så att säga. Förutom att du är en god gubbe, då, hur kan det låta då? Jag är väldigt rättvis mot alla, liksom. Jag gillar inte att vara i konflikt med någon, till exempel. Är det viktigt för dig, det här rättvisa patoset som du är inne på nu? Ja, men det skulle jag säga att det är. Man ska vara ödmjuk mot alla, så är det ju. Just nu när jag kom upp från juniorerna till A-laget till exempel och de verkligen välkomnar in mig. Det är ju exakt så jag vill kunna göra sen när jag blir äldre och kunna välkomna in spelare som är yngre till mig då. Go in and score now. Take. De beskriver ju dig som en väldigt så här sorglös person. Du kommer in i laget och de säger att det var som en självklarhet för dig att du skulle ha en plats i laget. Och vart är min plats här i omklädningsrummet? Det är klart, man vill ju ta för sig. Det är ju en bransch. Man vill alltid stiga i en bransch. Man vill alltid bli bättre upp någonting mer och då måste man ta för sig. Simon är en av de modigaste unga män jag har träffat. Han ser inga faror någonstans. Han ser möjligheter och han ser situationer där han kommer att lyckas. Och det är kanske den viktigaste egenskapen han har. Vad är det för macka? Din tränare Roger Rönnberg beskriver dig som den modigaste spelaren. Totalt orädd. Både på och utanför isen. Varför säger han så? Men det har väl kanske lite med spelet, ja. Jag tror både på isen och utanför så är jag väl inte rädd att få backa ifrån, liksom. Jag står upp för mig själv och ja, det är väl det jag har sett då, tror jag. Du, vi ska se hur modig du är egentligen. Ja. Hur kaxig är du nu då, Simon? Nej, inga problem. Det där var väl inte så farligt, eller? Nej, inga problem alltså. Något. Nu är det gjort i alla fall. Det är egentligen bara Simon själv som kan stå i vägen för honom. Fortsätter han att jobba så här hårt med sin utveckling varje dag och bibehåller ödmjukheten så finns det ingenting som stoppar. Fan, vad dålig. Han är ju en riktigt stor tränare av en anledning och han är väldigt hård med det han gör. Han har krav på en, men han försöker ändå hjälpa en fram till de grejerna man vill uppnå. Hej, forwards, kom igen nu! Hej! Kom igen nu! Hur kan den kravbilden se ut? Ja, men har man sagt någonting som man ska göra? Man har gått igenom en grej med Roger som till exempel att ja, men jag ska vara i gymmet en halvtimme innan alla andra för att träna extra, liksom. Men då ska man vara där en halvtimme innan och bygga på extra muskler. Ja, man ska inte bara säga det, man ska liksom göra det. Vad händer annars då? Ja, men då minskar förtroendet för han. Och även för mig, tror jag. Och det var där han har lärt mig mycket om förtroende. Liksom för mig själv, att jag gör de här grejerna, att jag går upp
den tiden på morgonen, käka samma frukost. Så har jag inget att klaga på sen ifall träningen kanske skulle gå dåligt, att förberedelserna är dåliga. Janne, banana! Janne! No way! No way! No way! När man var liten så har man sett upp till många som Rasmus Dahlin och Jan Klingberg och Joel Lundqvist. Och de har man ändå sagt att de har en proffsighet i sin karaktär. De vänder bara med en gubbe då. Ja. Man kanske inte kan vara allt för upp och ner. Att man håller ändå en proffsattityd. Och man, ja, men till exempel på gymmet och kör hårt och kommer in till salen och ja, men gör sitt jobb. Men ändå kan vara där och ha roligt liksom. Alltså, du är inte min favoritperson att möta direkt nu. Och nu när det är kameran. Du känns väldigt trygg kille, så jag måste se dig på isen. Och... Ja, just nu så tror jag att alla känner sig så som en familj i laget nästan. Vi kan tjoa och tjima med varandra och just varför jag är lugn, det är väl, ja. Men jag tror det är min personlighet liksom. Jag har det i mig och vill inte stressa så mycket. Men du, är det inte så att mod, det är att övervinna sina rädslor? Ja, så är det. Men vi har en grej till. Men vad känner du nu då? Ja, det är högt alltså. Det blir en bra utmaning där, så nej, vi får se. Jag kommer bara göra den här ifall du hänger med. Herregud, så du vill ha någon att hålla i handen? Ja, precis. Okej då, jag får göra mitt bästa då. Jag kan inte lova något, men... Men vi kör då. Vi kör vi. Jag har fått ner den här. Men... På riktigt alltså. Det där är jättelugnt alltså. Va? Nej, det går inte längre så här. Nej. Jo, det är... Nej, men det fastnar ju. Ska jag göra det? Ja. Går det här eller? Gör det ont i axeln här eller? Ja, det tar i, det slår i här. Ja, det är... Ja, det går inte. Simon. Vad synd. Jag är ju lite för lång för det här. Men jag får göra detta själv då. Lycka till, säger jag. Ja, du grejer det här, va? Ja, då. Det löser jag. Så jävla skönt. Tack gud. Dra ner bygeln och knäpp bältet. Tack. Ja. Ja. Går den där? Ja, jävla. Ja. Ja. Testa. Går den in nu? Ja, nu går den in. Ja, bra. Åh. Ja, fy fan. Fina Göteborg. Oh, jävlar nu. Det här jag har. Det här är för sjukt. Nej, fy fan. Fy fan alltså. Oh. Oh. Alltså, det där gör jag inte om. Det var hemskt alltså. Vad fan läskigt. Nu tycker jag vi drar härifrån alltså. Det är ju en dröm man har drömt om länge, alltså, och vara med i draften. Och just blev Detroit som har så bra historia. Det är, nej, sjukt cool. Extremt glad, ja. Bra träning, Theo! Och ni är ju så många nu från Frölunda. Och även Raymond stack i förra året över och sådär. Det blir som en koloni nästan. Ja, men nästan. Vi har som en liten grupp här. Liten Detroit-era nästan. Hur tycker du att du har utvecklats här de senaste åren? Ja, du tog för dig. Ja, alltså jag tycker förra året så hade jag väl, det var väl lite så där, jag växte mycket. Hade väl inte riktigt kontroll på hela kroppen om man säger så. Ja, det var lite fram och tillbaka. Detta året så känns det verkligen som att jag har tagit steg liksom, alltså jag har byggt på muskler på kroppen.
Ja, vad är det vi ska göra här för någonting då? Ja, men nu är det min utmaning till dig då. Vi ska göra varsin glass och den glassen som är godast då, den vinner. Glass alltså? Varför blir det glass? Nej, men jag älskar att käka glass, så varför inte? Okej, då gör vi så. Toppen. Ja, ni vill göra glass idag. Ja, framförallt du då. Ja. Vad har ni tänkt er? Jag hade tänkt mig en kladdkaksmak med hallon. Jag vill ha vanilj, jag vill ha lite Nutella tycker jag är gott. Mm. Och så marshmallows. Mm. Han går på stort tand, jag kör lite mer basic. Ja. Det är bara att hälla i den i den kannan. Hela allt eller? Hela allt ska i. Måste man äta upp all glassen? Som det ja, det är ett krav. Känner du dofterna? Oh. Alltså det luktar extremt gott här inne. Eller hur? Ja, det tycker jag också. Känner du lite stress nu eller? Ja, lite. Jag får lite panik nu. Ja, men det ser ut som du har gjort det här förut. Ja, eller hur? Ja, nästan. Jag tar anställning alltså. Ja. Det här är... Vad gör jag nu då? Nu börjar hända grejer här. Nu börjar storma. 2500, vill du ha i det? Snart framme. Ja, men kolla det här. Det där är, det där är precision alltså. Det där är precision. Kolla den här bara. Oj. Nej, det där tycker jag känns lite väl. Totalt orädd, det är vad jag känner när jag ser den där glassen. Jag ska döpa den, inte det? Totalt orädd. Totalt orädd smaken. Det där är nyttigt. Ja, när Roger ser det här, när han ser allt det där sockret Roger römmer, då undrar jag vad han kommer säga. Sen där vid tummen så finns det en liten pil i högra tummen. Så tryck på den så ökar det. Oh. Hur mycket kan man trycka i sig av sötsaker och bakverk och sådär när man... Ja, det får väl bli när man inte spelar... ja, kanske någon söndag eller någonting när man inte har match och kan luta sig tillbaka lite. Men det kan hända någon vardag faktiskt, när man är på lite sockerhumör. Sen trycker du på glassen, den knappen där på sidan. Där? Ja. Yeah. Vi vill ju ha excellent gelato. Ja, det är klart vi vill. Simply. Det får Simon köra Simply. Ja, vi kör den på det. Ja, okej, bra. Så! Ja, det är ganska bra ämnesomsättning just nu, va? Ja, det är det. Under träningsperioder och alltså, när det är hårda matchperioder så är det rätt svårt att behålla vikten. Då måste man äta mycket. Ja, det är tvärtom egentligen alltså. Ja. Okej. Okay. Jag har inte riktigt samma problem. Det är en kämpa det också liksom. Få i sig den näringen man behöver. Oj! Det är så när man ägnar mycket tid i gymmet. I gymmet, ja. Det blir en liten citron också. Men vad skulle du hjälpa dig på isen att väga mer då? På vilket sätt skulle du bli en bättre spelare? Men tyngre i sarghörnorna liksom. Kan separera spelaren från pucken lite lättare utan att... ödsla med all energi kanske. Sådana här små detaljer och det negativa är väl att man kanske blir osmidigare. Inte ens att det är huvudingrediensen än va? Nej, den kommer. Att den är kladdig i mitten. Så gott med kladdkaka. Ja, alltså kolla på den. Den är kladdig som bara den. Oh. Där har vi den. Får du skära upp den i vad du tycker är lagom stora bitar? Här är mitt verk då. Nej, vad bra. Det var riktigt bra. Vad bra. Ja, nej. Du är tyst. Mm. Är du inte nöjd eller? Det är så gott så att jag är tyst. Ja, okej. Okay, ja. Jag bara mållös. Ja, mållös. Ja, men den är fin, men jag tycker jag gillar mer sötare smaker. Den här är lite syrligare. Men jag tycker att vi gör så att experten får avgöra. Puff. Nej, jag känner pressen. Den du är bara en stamkund här som står här. Den är god. Den är bra va? Mm. Ska vi se. Kladdigt. Ja. För mycket nästan. Mm. Ah, det är lite för mycket av den här. Mm, nej. Nej, okej. Okay. Den här var söt. Den är väldigt söt med marshmallows och Nutella och så det är ju... Nästan lite för söt. Nej, den här var... Som det var gott när man fick det syrliga till det söta och det kladdiga och sådär. Men om jag måste välja en så kommer ändå vinsten att gå till denna.
Simons glass. Stammis, stammis. Nej, men jag är svag för hallon också. Ja. Det är det som det är där det föll på. Mm. Okej. Jag tycker det är väl förtjänt. Tack så mycket. Tack så mycket. Ja, men då var det bara disken kvar då. Så jag drar. Så ha det gött. Ja. Du får ta det. Du brukar få plocka puckarna sist efter träning, så du får diska här nu. Ja, jag tar det då. Ha det så bra.